visioni. Poi io ti ora vedo. Ma se anche qui nesta con come della lingua, se mi ha come qualcuno di me credo. Ok, fan vad bra, vi upprepar solot där i break. Redan nu känns det att nu är det rätt. Nu leker vi med liksom... Och refrängen blev så mycket starkare. Precis, och det är det som ska explodera. Mm. För där börjar vi svänga till det lite. Mm. Så det viktiga här är att få rätta känslan. Mm. Och nu kände jag att när vi liksom leker med dynamiken, då får vi den rätta känslan. Det är mörkret som kryper in. Mm. Och det är det... Och han är exakt rätt takt också. Du har sagt en... Yes! Satt hela! Woo! Det är konstigt, det här är alltså, så mycket längre. Och cirklar, det är som att ibland har man fått någon sån där... Ja. Är det som att du... Jag vet inte. Jag tänkte på en sån. Denna måste vi jobba på dynamiskt. Mm. Vi brukar köra introt, så som vi gör ju. Mm. Och sen när Sonja börjar sjunga så måste vi ta ner det lite. Mm. Så att du menar att vi ska... om vi kör introt. Mm.